de började ställa upp sig i kö för att gå in i rättssalen. Det är ett ganska stort intresse såklart med tanke på att det handlar just om en EU-parlamentariker. Mm. Och jag tänker också på målsägande i det här fallet. Där är det också lite speciellt. Kan du berätta mer, David? Ja, hon har ju inte velat medverka i den här utredningen utan svara gång på gång, inga kommentarer. När hon har suttit i polisförhör, hon har ju också sagt att det är inte hon som har polisanmält, hon har som inte haft någon avsikt att polisanmäla. Men då har ju också åklagaren sagt att den här brottsrubriceringen, den lyder under allmänt åtal. Så egentligen så spelar det ingen roll om de målsägande, dennes inställning till om det här som har gått till åtal och att vi nu befinner oss i den här rättegången som snart drar igång. Så att det är ändå speciellt, och när jag pratade med Peter Lundgrens advokat igår så pekade han just på det, att det var väldigt speciellt just att målsäganden inte vill medverka, och som att, att då åklagaren börjar som på minus i det här målet. Så att man kan ju ändå dra slutsatsen att det är lite uppförsbacke för åklagaren. Ja, precis. Så att kvinnan vill inte medverka. Det här, hur påverkar det här, eller påverkar det bevisningen? Ja, det är ju klart att det hade för åklagarens, utifrån åklagarens synsätt så hade det varit bättre om man hade haft en målsägande som hade medverkat. Men då finns det ju också som någon typ av stödbevisning då de här bandupptagningarna, de här bandade telefonsamtalen som vi kunde publicera i Expressen.